Felix Rosenqvist, fjärde plats i Indianapolis 500. Ett otroligt raffinerat Indy 500 där du ledde med 20-talet varv kvar. En röd flagg på slutet och en dramatisk final. Fjärde plats till slut i det här racet. Berätta. Ja, mycket känslor såklart. Både positiva och negativa som vanligt. Jag tror så länge man inte vinner detta race så har man alltid någonting man hade velat förändra eller förbättra. Men skitkul att ha ett så pass bra race under, alltså, det är 200 varv. Man ska liksom naila allting och jag kände verkligen att vi gjorde det idag. Vi gav verkligen detta en chans och vi var med och slog som segern. Det föll inte riktigt i våra händer sista stinten. Vi gick in lite tidigare än alla andra och sen försökte vi liksom leda racet in i mål. Men vi var alldeles för långsamma när vi var själva i clean air. Och Ganassi då var väldigt snabba. Så Marcus var den då som kom och närmade sig backspegeln när jag låg och ledde. Och sen till slut så körde han om mig. Sen hade vi liksom ingenting att sätta emot när han låg själv i clear air. Så att, men kul för honom. Väldigt, väldigt stort för väldigt stor svensk dag. Marcus vinner, jag fyra och vi båda slog som segern. Och det kändes som att det kunde varit liksom vem som helst av oss som vann det där racet. Det är verkligen... Som svensk är det verkligen skitkul att se flaggan där uppe och Marcus dricka mjölk. Jag lyckades träffa honom en snabbis när han körde sitt varv och runt banan och vinkade till alla. Så det är stort där. Det är såklart det största i hans karriär och nästan alla som vinner det här racet är det största man kan göra. Så att, skitkul. Otroligt stor dag för svensk motorsport och en fjärde plats för dig markerar ju också personbästa IndyCar på en ovalbana. Måste ge dig ett bra självförtroende nu inför kommande tävlingar redan till helgen i Detroit och sen i Road America. Ja, ovalerna har ju liksom, de har ju blivit väldigt mycket bättre hela tiden och framförallt i år känns det som att vi är, ja, båda de racen vi har kört så har vi varit där uppe och slagit som ledning. Vi hade pole på Texas och nu slogs vi en segern här i världens svåraste race liksom. Så det är skitkul att framförallt att vi som team fick igenom hela racet utan några misstag, rätt strategi, bilen kändes bra, jag kände mig komfortabel och confident liksom. Allting bara klaffade liksom och det är sådana race vi behöver. Jag tror när vi har haft ett sånt så kommer det liksom, det kommer lossna lite.